Okej, okay, då kör vi. Så vi kör bara. Sanningsögonblick. Det. Ska jag bara slå ut den eller? Nej! Yo, what's up? Idag har vi det sjukaste planerat. Jesper ska komma hit och vet ni vad? Jag tänker faktiskt inte avslöja vad vi ska göra idag. Ni får helt enkelt vänta och se vad som händer. Det kommer bli helt magiskt. Det kommer bli så stort. That's what she said. Ingen har gjort det, jag lovar. Hur går det? Hur går det? Går det bra? Nice. En gång till. Hon är jättetrött. Så ja, det är det som ligger till. Eller ligger till. Ligger till. Ja, ligger till. Men jag har inte sagt vad vi ska göra. Och det tänker jag inte göra. För att ni kommer få se. Alltså det. Ni anar inte. Det är helt sjukt. Och sen så tror jag att ska nog slänga in lite pranks runt in. Så det kan bli också nice. För att vi har liksom köpt en massa såna här jag ska visa. Ja, ni ser kanske inte det. Jo, så. Jävlar. Fan, såna som man kastar på marken och så smäller de. Såna ska vi kasta på Jesper. Hela dem tror jag. Oj, vad inzoomat med det öget. Så, vi väntar på... Vad fan är... Så, kolla vem som är här. Ja, där. Där är han. Där är han. Han har kommit. Så, nu tycker jag bara att vi hör... Jo, vi är ute. Åh, vad skönt. That's what she said. Men ni vet fortfarande vad som kommer hända. Fan vad gött. Så nu ska vi åka och fixa allting. Åh, kolla sol. Fy fan vad gött, eller? Ja, vi blir. Sådär ja, in på Biltema. Och ni som kollade på början utan att hoppa över massa skit, så hade jag ju faktiskt en grej för mig. Och det var ju det här. Hej. Kul! Visst. Kul! Ja. Vad gör ni? My goodness. Okej. Okej. Jag kan säga det. Duktig du är, gumman. Ja. Åh, herregud. Ska vi ha den? Ja. Okej. Okay. Vi tar den då. Ja. Passar det jävligt noga, va? Ja. Där, upp. Whoop med händerna. Ja. Whoop, whoop med händerna. Åh! Oh! Oh. Det är så här, jag spelar uppe nu och Evelina sitter i bilen. Och jag sa att vi skulle åka hem nu. För att han ska dit. Men jag tänker skrämma skiten ur honom först. Frågan är bara hur fan det ska gå. Vi löser någonting. Så vi kör vi. Att det här kommer bli så jävla kul. You bastard. Yes! No! Jo! Så, nej, nu kör vi hem. Jo, kolla, hon sjunger. Rock your body, yeah. Yeah. Vad har vi? One of those! No. Okej. Okej. Vi har en jävla massa nokoglassar. Mer i påsen. Och allt det där ska in i den. Och vad ska det bli? Nokoglass! Vad ska det bli? Nokoglass! Men det ska bli världens största nokoglass! Största? Nej, det kommer bli världens. Tänk dig denna fast... Så stor. Där! Det var sin där. Åh, jävlar du. Åh! Oh! Hej, fokus, fokus, fokus. Här, här ja, hej, hej. Det som kommer hända nu är att mälta ner allting. In där. Ta den här, som Evelina höll i. Så jävla du är stark. Ta denna, gör någonting i den. Så att det inte läcker ut. Aluminiumfolie och sen fixa det så det inte läcker. In i frysen, x antal timmar. Ut med den och det kommer bli så. Sveriges största lockoglass. Boom, okej, okay, kör vi. Dagens väder i Halmstad är soligt. Lite lätt molnig, grader 19-22, lite lätt blåst, strandväder, absolut, absolut, off the beach klockan 16.00-17.00, det vill vi absolut inte missa. Okej, okay, nu är det så här att innan vi börjar smälta ner glassar och hela skiten så måste vi göra plats först, för att annars kommer den skiten inte få plats. But first, let me take a selfie. Sanningsögonblick? Nej. Nej. Alltså seriöst. Det måste. Jag måste. För så hade den ju kunnat.
Det funkar. Sådär ja. Alltså det här. Jag, Jesper, Evelina, det ser inte mycket ut i världen här. Men fan vad varmt. Ja, det tog lång tid. Ja, varför vet jag inte riktigt. Men det här är den. Så här ser det ut inuti. Vad ska vi nu? Vad ska vi nu göra? Fylla den med glass. Hörde ni? Jag hörde fan vad sa han? Vad ska ni göra? Fylla den med glass! Fylla den med glass! Fylla den med glass! Okej. Okay. Alltså det är så vackert! Det är så vackert! Kom! Alltså! Nice! Du, alltså jag tror den vi måste... Den var fysigt. Ja. Fy! Vi måste... Stoppa in den igen, Jesper. Stoppa in den igen. Jag tror faktiskt vi kommer behöva åka och köpa mer sådana där faktiskt. Så medan den håller på och så här torkar. Torkar? Vadå torkar? Smälter för fan! Så får vi tre amigos och figos åka och köpa mer. För att vi ska fylla hela den. Det kommer inte gå! Vi behöver mer glass! Vi behöver mer glass! Så... Let's go to Coop! Alltså det är så varmt! Yeah, nu är vi tillbaka, nu är vi tillbaka, nu är vi tillbaka. Tack. Okej. Plastkasse. Plastkasse. Hello fuckers. Jag kör ifrån dig nu. Hello. Åh, oh, sådär ja, hur går det? Åh, fint ont i örat. Ja, det skrek. De är stackars sliten. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vilket tur vi har med glassen som kommer fylla denna. Åh, oh, det kommer bli så nice. Hoppas du, hoppas fan att det läcker ut den nu. Ska vi fortsätta? Ja, kör vi. Hej. Du äter när vi gör experiment. Jaha. Och världens största Nocco. Mhm. Du, vad har du att säga till ditt försvar? Jag är med. Oh! Här har vi den. The final result of Nocco Ice. Den olympiska facklan Nocco. Alltså den är stor. That's what she said. Ja, den är typ som halva din kopp. Det är helt sjukt ju. Den är lika stor som den nästan. Men vad fan, det är inte benen. Vad gör ni där nere? Vad gör ni där uppe? Det ska jag i den helt enkelt. Nej, jättedålig fågel. Åh, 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 Jesus Christ. Jesus Christ. Det läcker. Nej, jag har det. Fan. No! Typ den, typ den, typ den. Lyft. Vi måste lösa problemet. Här är lösningen. Jättefin. Okej, nu kör vi. Det bara hälla. Fan vad det har smält då. Ja. Okej, så den måste in i kylen, frysen heter det. Fort som fan, så det blir bara snabbt hoppfel. Boom! Yo, what's pop? Nej, jag skojar bara. Det är så här att hon ligger i sängen, typ död. Han har redigerat en... Säg inte, du får gå in och kolla på hans kanal. Hallå, vad fan var med då? Okej, förlåt, förlåt. Ett och till. Ah, så jag tycker vi gör en sån snygg jävla övergång så kör vi! Vi har ingen Jesper här nu. Nej, han är ute och äter för att den där inne tar hur lång tid som helst. Men vad ska vi göra för att fördriva tiden? Göra fidget spinners. Nej, vi ska inte göra fidget spinner gumman. Fidget spinner tricks. Ja, duktigt! Så vi tänkte liksom bara kasta den till varandra och se om vi kan fånga den lite snyggt. Och... Kan filma någon sitt med GoPro, vem vet, vi får se, nu kör vi! Snyggt! Yeah! Okej, klockan är fett mycket. Jesper är på väg. Gissa vad jag har i handen. You good, bro? I'm good, bro. Sådär ja! Ni har väntat. En halv millisekund. Vi har väntat 6
7, 8, 9, 10, 11, 5 timmar. Nej, mer. Nej, mer. 6 till och med. Nej, jag var klar. Nej, vi stoppade in den vid 6. Du stack härifrån typ runt 6. Ja, men vi stoppade in den redan vid 4. Ja, ja, ja. Skitsamma. Väntat jävligt länge i alla fall. Och, okej. Sanningens ögonblick. Ja, så vi kör en cinematics nu på den här feta grejen, så kör vi. Vi chansar med att vända upp och ner bara för att få ut den, för att skära upp den här är ju fett omöjligt. Så vi kör bara. Sanningsögonblick. Ska jag bara slå ut den eller? Ja, du kan plocka bort den. Okej. Okay. Ja, det kommer fram. Nej! Akta, åh! Nej! Nej, vad är det? Jo, men du, det är fan den största ändå. Det var allt. Du! Fuck! No! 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 Du! Det här är den största Nocco-glassen. Den finns här i alla fall. Vänta. Det är ju slush. Helt tillbaka. Nej! Jag håller. Här har vi den. Den största Nocco-glassen. Kanske inte så som ni tänkte det skulle vara, men här är den. Inte sponsrad. Vänta, håll den. Det är kallt. Vi har grej. Lägg den här. Är det? Oh shit. No! Nej! Fan! Alltså jävlar du. Väldigt bra. Ah, shit, fitta öron. Smaka! Jag kommer på ursen. Ja, alltså, jag tycker... Väldigt gott. Vi har lyckats. 10 av 10. Ja, okej, den gick ju sönder dock. Det var ju lite fel. Ja, alltså okej, vi fick ju städa lite. Du förstade jag. Nej. Vad gör ni? Man skulle skåla min glas och den gick sönder. Okej. Okay. Ja, mysigt. Och så hela golvet där. Så tekniskt sett så kan man ju säga att vi har gjort Sveriges största Nocco isglass. Det var gott. Ja. Jaha, nej, det här var det mest slarvigaste jag någonsin sett vårt kök. Ja, ifall ni gillade det här Sveriges största Nocco isbop. Men i alla fall, hoppas ni har tyckt om den här, vad ska vi säga, kärlek, nej. Ingenting. Bara tyckte om. En rolig video. En rolig video när vi gjorde den största glassen. Så ifall ni tyckte om det här klippet så glöm inte bort att gilla och dela. Och kommentera för helvete om ni är bros liksom. Jag måste börja byta tröja så spelar ingen roll. Men nu är det viktigaste. Ja, det rinner där nu. Mm. Ja, men glöm inte bort att gå in på hans kanal och prenumerera. Det är Gipsson. Glöm inte gå in på hennes kanal. Jag kan inte prata. Evelina Jonasson heter hon till och med på YouTube. Ja. Ja. Och så ses vi i nästa klipp. Pysa! Hejdå! Yeah. It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just